Borna Rendulic. Väljer den där lösningen. Passningen går fram ändå. Leino. Salo. Rendulic. Och där har han gjort mål igen. Snacka om tryck i bössan. Borna Rendulic. 1-0 Örebro. Nu Nilsson spelar in mitten för Broberg som spelar smart för Bergen. Tillbaka till Broberg och där är Enroth med igen. Ja, riktigt bra avslut här. Blixtrande spelvändning. Är för borta laget och det blir ett läge. Rendulic. Varg. Nytt avslut och pucken går i mål. Det är en styrning av Rodrigo Abols. Och Örebro leder med 2 mål mot noll. Nedlägg kommer, men det blir inget nedlägg. Det blir en spelvändning. Här är Oliver Eklind ensam mot Lindvall. Som på nytt är den som stoppar Örebro. Abols glider ut från målet. Här är Rodrigo Abols. Och där är en jätteräddning igen av Lindvall. Puckförare och sätter den här pressen. Här kommer Linus Öberg för det tredje Örebro-mål. Och så blir det! I nummer ett underläge Linus Öberg. Det är 3-0 Örebro. Du är inne på det själv. Det klickar inte riktigt för Skellefteå. Samtidigt som man är väldigt pigga i Örebro här inne. Absolut. Skickar undan pucken och det blir ett friläge. Här är Jonathan Bergen. Får han ordning på pucken? Det får han, men ändå klarar gånger två. Och blir sedan pååkt. På här, Petter. Verkligen. Inga få avbrott. 11 minuter kvar. Berggren. Det är bra spelat. För Arvid Lundberg slänger in den. Och retur från Enroth och pucken i mål. Här kommer den av få returer från Jonas Enroth och gör Jonathan Jonsson. 1-3. Ja, det är väl dessa första returen som Enroth släpper på ett skott just utifrån sådär. Hiskinen vann tillbaka den. Lindström. Jonsson inne. Lindström med det där skottet. Gott om folk. Hiskinen är där. Men Enroth. Och nu är det ju 5-6 avslut här bara från Joakim Lindström. Så det blir ganska lättläst för... Rask stoppare. Får han tillbaka den av Leino eller ska Leino göra mål? Så blir det Robert Leino. Det är punkterat till Skellefteå. Örebro gör 4-1. Ja, fullt rätt.